I B-uppgiften så ska jag skriva om det här sambandet, den här formeln, så att A står ensamt kvar på vänster sida. Och så ser jag minus 3 här, så det jag får göra för att få bort den här minus 3 är att lägga till 3 på vänster sidan. Och lägga till 3 på vänster sidan så måste jag lägga till 3 på höger sidan. Och det jag då får är följande, att de här minus 3 och plus 3, de tar ut varandra, så kvar här på vänstersidan så får jag A och på högersidan så får jag B adderat med 3, och då har jag fått A ensamt här på vänstersidan och jag har löst uppgiften.